Globala studier handlar om att se och förstå relationer mellan samhällen i olika delar av världen. Det handlar om att se och förstå globaliseringen som en process och hur den förändrar både världen och villkor i olika samhällen. Lokalt och globalt kan man säga. Det handlar också mycket, skulle jag säga, om att se världen utanför Europa och Nordamerika. Alltså se världen genuint global. Att se bortom den västerländska världen, bortom den västerländska sfären också. Ja, det är viktigt för att förstå vad som händer. Alltså det är så lätt att vi låser in oss också i vår västerländska bubbla någonstans. Att allting som finns bortom Europa och Nordamerika bara blir ett brus. Vi ser att vi uppfattar att någonting händer, men vi förstår aldrig riktigt vad. Programmet kommer att vara uppbyggt kring ett antal tematiskt inriktade kurser där man får lära sig om globala relationer, man får lära sig om olika specifika problemområden, exempelvis människans relation till miljö, urbanisering, migration, den typen av frågor ur olika humanistiska, samhällsvetenskapliga perspektiv. Men vi kommer också ha kurser där man får lära sig rent praktiska verktyg för att jobba i internationella verksamheter, jobba med utredningar och dylika saker. Vi kommer också ha en praktikperiod där studenterna får göra verksamhetsförlagda projekt i samarbete med olika verksamheter, organisationer, potentiella arbetsgivare, där våra studenter kommer att hjälpa de här organisationerna att utreda frågor och lösa problem som är relevanta i deras faktiska arbete. Hjärtat i vår utbildning i globala studier är att vi till skillnad från andra utbildningar i Sverige fokuserar mer på kulturella frågor. Det handlar om relationen mellan globalisering och kultur. Dels hur globalisering och globala relationer påverkar kultur i olika delar av världen. Men också hur kulturella relationer, kulturkrockar, kulturella olikheter påverkar globala utvecklingar, påverkar globala konflikter och så vidare. Jag skulle säga att de som ska läsa den nu, alla som är intresserade av kulturens roll i världen skulle kunna läsa den här utbildningen. Alla som är intresserade av att jobba internationellt med kulturfrågor kan läsa den här utbildningen. Alla som är intresserade av att förstå kulturella utbyten och kulturella relationer internationellt, globalt, bör läsa den här utbildningen. Jag tror att den här utbildningen kan ge jobb inom ganska många sektorer. Framförallt så märker jag när jag pratar med folk som jobbar i olika internationella verksamheter att de vill ha personal som förstår kulturella förutsättningar och kulturella relationer i internationella sammanhang. Där kan jag se att våra studenter har en roll att fylla. Och det kommer att finnas en efterfrågan på våra studenter. Jag tror att den här utbildningen är viktig för många verksamheter också i Sverige som arbetar med kulturmöten, som behöver förstå kulturella föreställningar och flöden från olika delar av världen. Så det är inte bara en utbildning som är relevant för folk som vill jobba utomlands, utan det är också en utbildning som är relevant för folk som vill jobba i Sverige men behöver förstå världen i sin arbetsuppgifter i Sverige. Jag ser det lite som att våra studenter kommer att kunna bidra till ett bättre samhälle, till en bättre förståelse för hur världen hänger samman genom att se just den betydelse som kultur spelar i internationella relationer. Den betydelse som kulturella föreställningar, förståelser spelar för att forma och skapa konflikter internationellt, men också att förstå hur kultur kan vara en resurs. Hur kultur kan bidra till att skapa social utveckling, skapa också i någon mån förståelse.
Det bästa med det programmet är att man får vara en del av världen. Man får lära sig mer om världen, man får vara verksam i världen, man får resa runt i världen och göra världen bättre.